vai dar dinheiro aí, Fernando? Você começa, Ja. Då har vi haft första uttagningen förra veckan och vi har plockat 8 tjejer, 3 i den yngre gruppen och 5 i den äldre som vi tyckte de har övertygat så pass att de behövde inte komma den här veckan. Idag kommer vi fortsätta titta på den övriga gruppen och se vad vi hittar för guldkorn där. Vi har ungefär 15-18 namn som vi känner att de är rätt så långt fram i sin utveckling. Och, ja, vi hoppas att de kan visa upp det även idag och även på torsdag. Nu har vi mjuknat upp ordentligt. Nu ser hon hej tillbaka till och med. Härligt. Känns det bra? Ja. Ni kanske märker att det saknas lite kompisar från förra veckan som inte kommer den här veckan. De är redan klara för akademin. Vår gemensamma bedömning var att de övertygade så pass. Sen har vi ytterligare många namn bland er här också som vi tyckte också har gjort det fantastiskt bra hittills, men vi kände att vi vill inte splittra den här gruppen allt för mycket, vi vill inte urvattna allt för mycket, utan vi vill se er kliva fram ordentligt idag och ta för er. Så nu är det bara den här veckan kvar. Med Hanna och Lina kommer ta hand om uppvärmningen med jogg och sen kommer vi köra en passningsövning som fortsatt uppvärmning och sen kommer vi bara dela upp oss i 12 mannalag. Så vi kommer att vara sin avbytare och så kör vi match 230 minuter med en liten paus däremellan. Är det några frågor eller funderingar? Inga? Ja, då kör vi sparkar runt med dumpen och knedje. Bra! Ebba Nåfeldt 6, Liv Rosengren 7, Vilda Johansson 8, Filippa Gerhardsson 9, Frida Nord 10, Moa Kaspersson 11, Cassandra Ellie 12. Hästarna ligger där. Då får vi hästar så kommer ni hit sen. Då är det Nelly Skytt nummer 1, Holly Svensson 2, Natta Andersson 3, Donika 4, Saga Fredriksson 5, Louise Söderqvist 6, Hedda Andersson 7, Olivia Adolfsson 8, Tia Kalander 9, Saga Andersson 10, Emily Bolin 11, Ida Dias 12, Hanna Lundberg 13. Det blir en gemensam genomgång för båda laget. I och med att jag inte favoritiserar något gäng så får vi coacha båda. Skämt åsido, det är ju Mjöndina och Hanna som kommer att vara sitt lag och Christer kommer att sitta upp. Men det är några mittfältare som kommer att spela lite back, men ni får inte spela det hela tiden. Då får ni hålla på och prata med dem som byter, så det blir det. Yes. Vi kommer spela 2x30 minuter så att ni hinner nog ha i alla fall en halvlek med rätt position. Jag vill att vi tänker vid död boll, jag börjar med er där. Då vill jag ha ytterbackarna här nere, jag vill ha mittbackarna rätt isär. Och varför vill jag ha dem? Jo, det är för att det ska öppnas ytor. Vi ska, ifall motståndarna skulle försöka sätta press på oss så vill vi att de får det svårt där. Jag vill inte se några målaktiga som försöker se på några utsparkar. Några långa utsparkar, utan vi vill rulla ut bollen och försöka lösa problemet redan där nere då. Spela oss ur svåra situationer.
Så att brett isär med mittbackarna och så kommer vi med en mittfältare som kommer att möta där i mitten. Vad är det mer vi ska tänka på? Jo, dagens träning går inte ut på att vi ska vinna matchen. Inte till vilket pris som helst. Vi är inte riktigt ute efter att vi ska ha en duktig mittfältare som slår långa bollar på en snabb forward som springer in alla bollar. Deltar gärna uppåt. Deltar gärna i anfallsspelet. Kom runt här. Det är du som äger hela den här ytan här. Alla bollar, alla långa bollar som är på väg in dit. Perfekt. Och sen kan vi köra fyra backar då. Då börjar vi med Lovis. Jag säger alla backar så fixar vi positionerna sen. Lovis, Felicia, Tilda. Erlansson, har många heter Tilda och Liv. Rosengren kommer spela backar. Så det är bara att bestämma vem som spelar ytter och vem som spelar mittback. Nu. Ja, det kan ni göra nu. Ja. Får jag vara ytter? Ja, för jag brukar egentligen vara mittback. Men vi kan vara mittback. Ja. Saga, Louise. Och så blir det Olivia och Tia. Är mittfält. Och sen... Ja, Saga Andersson då, är också. Så, Saga Fredriksson. Kunde man byta det sen? Ja, ni får se till sen, för det är lite... Första bytet nu kör jag de första 11 som står på pappret. Ja. Så det är två avbytare, det är vilka är det nu? Ida och Hanna. Tyckte ni att ni uppfyllde de här kraven på er? Om vi pratar om att hålla bollen inom laget. Första halvlek är bättre. Första halvlek är bättre i svart. Vad ser ni i gröna? Andra halvlek är bättre. Jag tittar på anfallsspelet. Hur gick era anfall till? Var det mycket raka djupledsbollar eller spelar ni fram till målchanser? Vad tycker ni? Om ni tänker tillbaka. Jag kan säga så här, jag och Christer, vi satt där uppe och vi mös, alltså vi njöt verkligen av den här matchen. Även om det slutade, jag vet inte om vad blev det, 1-0 va? Ja. Men det kändes alltså som det var två helt klart fullvuxna lag som mötte varandra med klara spelidéer, med exakt, med tanke i princip i varenda situation. Riktigt, riktigt trevlig fotboll. Riktigt. Det är allting för idag. Nu vill jag att vi joggar ner ordentligt och så tar vi och stretchar i lugn och ro. Ha inte för bråttom iväg nu.
Ta stretch och lugn och ro. 26 på torsdag. Bollen kan ligga kvar. Vi har ett gäng till som kommer alldeles strax. 26 på torsdag. 26 på torsdag. Och det är ingen, alltså vi kommer inte plocka av den mer sig idag, utan alla kommer tillbaka på torsdag. Mm. Och det är samma sak med andra gäng. Alltså, okej. Okay. Stort tack för oss, tjejer. Tack för att Ni kanske märker att det fattas en del kompisar. Fem stycken från den här gruppen blev uttagna till akademin efter träningen torsdags. Vi gör inga uttagningar efter träningen idag, utan alla kommer få besked efter torsdagens träning. Så att ni inte sitter hemma och undrar, liksom, kommer det här mejlet någon gång? Så det är på torsdagen, då, eller efter torsdagen, kommer vi fatta beslut. 27 stycken. Ja, som är här. Fantastiskt kul att se. Träningen idag kommer att bestå av ungefär samma grejer som bestod förra måndagen. Vi kör upphävning. Vi jagar och svarmar. Sen kör vi en passningsövning i cirka 10 minuter. Och sen blir ni uppdelade i två lag och så kör vi 11 mot 11. Skillnaden från förra måndagen är att ni kommer få vissa direktiv som ni får förhålla er till. Så vi kommer att titta på. Och det är inga svåra grejer. Det är inte så att vi kommer hitta på massa grejer bara för att slutmana er. Utan det är de mest grundläggande sakerna. Då har vi gröna laget. Då är det Maria Paula nummer 1, Brink nummer 2, Emilia Nyman nummer 3, Liri Dona 4, Emma Karlsson 5, Ida Rydén 6, Sandra Sten 7, Nora Sandberg 8, Hanna Iason 9, Filippa Glans 10, Lovisa Syrén 11, Matilda Jansson 12, Rebecca Ristula 13. Det var gröna, ni kan ta dem. Då har vi svart, då är det Jenny nummer 1, Klara Lindström 2, Palander 3, Kindlund 4, Färing 5, Tilda Fransson 6, Bial 7, Borre 8, Rösne 9, Filippa Fransson 10, Lahode 11, Arshin 12, Elin Hjalmarsson 13. Det finns detaljer som vi gärna försöker visa upp så mycket som det bara går här ute. Dagens organisation för båda lagen, det är 1-4-4-2. Är det någonting ni känner igen? Mm. En målvakt, 4 backar, 4 mittfältare och 2 forwards. Brukar ni spela i den formationen i era lag? Ja. Med detta sagt så har jag målat upp en bild av en duktig mittback som står 60 meters bollar på en jättesnabb forward. Som springer och gör massa mål. Så det är inte det spelet vi är ute efter idag. Självklart är jag en duktig mittback med en jättesläga i foten. Man kan slå med 60 meters bollar. Visst kan man testa att göra dem. Men det får inte bli våran spelidé. Det är inte riktigt det vi är ute efter. Utan det vi är ute efter när vi har boll är att vi drar isär våra yttermittfältare och ytterbackar. Vi drar isär våra mittbackar, mittfältare och att forwardsen, att laget ser ut så här. Att vi verkligen utnyttjar planens bredd och djup åt bägge håll. Och vi ser ytterbackarna långt ner. Det erbjuder sig så att vi kan spela ut.
mittbackarna brett isär i höjd med straffnålslinjen. Och en mittfältare som kommer där och möter. Det är plötsligt så har ju målvakten 1, 2, 3, 4, 5 olika alternativ som man kan spela till i första läget. Väljer hon ändå att slå den långa så är det helt okej. Men hon ska ha de här 5 alternativen. Det är det vi kräver av er idag. Att ni verkligen visar klart och tydligt ni som ytterbackar att vi kommer ner djupt och vill vara med. Och att de här 2 ytterbackarna breddar och öppnar ytan. Det är en ny grej då. Vi börjar med Maria, målvakt. Där är du. Jennifer Back. Mittfältare är Ida, Sandra, Nora och Hanna. Då har vi Tilla Fransson, Leanne, Borre och Rufne. Då gör ni upp vem som är mitt. Ytter. Ja, jag med. Så kan vi byta lite sen. Och sen har vi då 2 forwards. Då har vi Flytta Fransson och Elin Hjalmarsson. Mm. Och Lahode Böck. Och Arsson också. Beröm här. Och lite själv. Men vi börjar med beröm. Berömmet. Du gör precis det du ska. Du spelar jättelångt ut. Du sätter igång spelet på dina medspelare som är närmast. Du vågar verkligen. Och du är duktig med fötterna också. Jättebra. Var en av er, alla 11 spelare, bollen kommer alltid till just mig. Vem det är ner av er. Är ni med? Våga spela tillbaks också. Vi har ju ombyggt upp spelet. Det är skitbra. Jättebra vi får tjejer. Så då. Så kör vi. Får upp lite mer snabbt bara. Kör vi som vi gör
Bra tjejer. Vad var det vi pratade om inför träningen? Vad var det vi skulle tänka på? Spelvändningar. Något annat? Prata. Bollinnehav. Om vi börjar med det gänget i svart. Vad tycker ni? Hur fyller ni de kraven? Om vi tittar på spelvändningar. Tittar ni några spelvändningar i era spel? Ja, emellanåt. Hur var snacket? Det var bättre än det här. Vad var det som hände i halvtid? Var det något som hände i halvtidspar som gjorde det bättre? Ja, vi pratade om det. Vi hittade ju väldigt många riktigt fina grejer som vi gjorde för båda lagen, men gröna. Absolut. Snacket. Om vi får gå ut på planen. Sådär. Utan att den säger någonting, då vet du att Hanna kommer att komma dit. Och då slår du passningen nästan i blindo och då kommer det tåget här. Det behöver inte alltid vara den som pratar högst och mest, som kanske kommunicerar mest. Ni ska ha stort tack för då, tjejer. Jag tycker ni gjorde det väldigt bra. Eller vad säger ni, Hanna och Nina? Absolut. Är det något ni vill tillägga, kanske? Ja, jag tycker det var väldigt bra att ta till. Det är det som vi pratade om innan spelet. Att det var väldigt tydligt om man jämför med de andra träningarna spel. Så det är väldigt bra. Det ser mycket bättre ut. Pavel, du är sjuk och det är synd om dig. Vad säger vi, tjejer? Tack för dem. Jättebra idag, Jan. Vilket hårdvarspel. Ja, men du vinner, du är stark. Bra balans. Bra på ut. Inte bara det området, utan just hur du spelar fram de andra. Det är ju 7-8 riktigt bra. Tilda säger jag måste gå till kundin. Jag måste ta med sin öppning.